also stop that one. Oh crap! Jag tittar rätt ner i Teresas byst, tydligen. Åh, det är inte så fyska. Lisa Taylor. Lisa Taylor. Jajamän. Jag går upp. Gött. Lisa, are you here? Är du på för långt avstånd så tycker jag att du säger lite istället för Lisa. Ja. Följ med. Lisa. Nice. Jag dricker på typ 12 och 11 här nere. What's your name? Are you here? Yeah. Far. Och mor. Och lillebror. EMF 2. Det är spirit box då, ska jag säga. Lisa. Lisa Taylor, are you here? I heard you. Where are you? Are you playing with the lights? Det är inte jag som släckte. Stop playing with the lights. Show yourself. Lisa, where are you? Can you show yourself? Vet inte om dörren till källaren var öppen ifall den har grejat med den. Jag tror det var jag som failade på öppnaren innan för att han sa Lisa Taylor. Och distraherade mig. Lisa Taylor. Den har grejat med ljusknappen här borta. Where are you? Jo då, fingeravtryck här. Yay! Lisa Taylor, where are you? Lisa, can you show yourself? Vi har fingeravtryck på fönstret också. Mm. Ser vi har fingerprint som någonting är? Spiritbox. Lisa Taylor, are you here? Where are you? Show yourself. Lisa Taylor. Where are you? Lisa Taylor. Så vi behöver ghost orb eller freezing temperatures. Har vi någon kamera här inne då? Jag sticker och hämtar kamera. Gött. Lisa Taylor. Hon kan ställa boka. Lisa Taylor, where are you? Give me a sign. Show yourself. Lisa Taylor, where are you? Och vi ska göra salt och bild på spöket. Jag tar in lite salt. Yes. Kom igen, en ghost orb i alla fall. Sanity check. Lita 35. Teresa 69. Leo 40. Jag 84. Lägst igen. Som vanligt.
Vi har alltså ingen freezing temperature. Jag ser inga ghost orbs än så länge. Jo. Om ni går ut lite grann där, för lamporna förvillar det. Jajamän, jag har Orbis. Orbis pirogis. En poltergeist. Men jag har slängt runt rätt mycket där, va? Ja. Man har kastat runt rätt så mycket grejer. Det enda vi har kvar då, det är en bil på spö. Ja. Lekte den med någon dörr? Ja, den lekte med den här dörren. Ja. Lisa Taylor. Show yourself. Where are you? We got some fresh meat over here. Det roliga var att du tog en bil på dörren och det räknade som fingeravtryck. Where are you? Show me a sign. Lisa Taylor. Where are you? Show yourself. Give me a sign. Where are you? Lisa Taylor. Where are you? Are you here? Just to leave. Lisa Taylor. Where are you? How did you die? Lisa Taylor. Do you want to hurt us? Jajamän, det var tydligt fingeravtryck där. Do you want to kill us? Where are you? Nice. Lisa Taylor. Give me a sign. Hello. Where are you? Give me a sign. Lisa Taylor. Hello. Where are you? Hello. Show yourself. Can you give me a sign, Lisa? Sign. Where are you? Lisa Taylor. Can you interact with something? Can you show yourself? Where are you? Show yourself. Lisa Taylor, give me a sign. Coward, where are you? Give me a sign. Show yourself. Where are you? Oh, ingenstans att springa. Kan bara gömma mig. Lisa Taylor. Om den skulle vilja välja att köra. Where are you? Give me a sign. Reveal yourself. Where are you? Lisa Taylor. Give me a sign. Where are you? Show yourself. Jo, här. Lisa Taylor. Jag springer runt här. Kan jag springa? Give me a sign. Where are you? Show yourself. Lisa Taylor. Bloody Mary. Hello? Lisa? Are you here? Can you show yourself? Lisa Taylor, where are you? Can you give me a sign? Can you give us a sign? Where are you? Den har inte flyttat på någonting nu på sistone, va? Bara rör på dörrarna förvisso, men... Ja, men du har bara lite grann. Ja. Where are you? Jag går och kollar och ser om jag fortfarande kan se Ghost Storm så inte jag så fel. Nej, jag såg definitivt inte fel. Nu såg jag en ghost orb igen. Ett kulte fick det bort. Oj! En hungrig spöke. Where are you? Reveal thyself. Ett godis krucifix. Mums. Hello! Lisa Taylor. Where are you? Give us a sign. You are ugly. You're ugly, Lisa. Where are you?
Oh, det tyckte hon inte om. Det där gillar hon inte. She didn't like when I called her ugly. Oh my. She's close. Hon gillade inte att du sa att hon var ful. Nope! Alla svordomarna och så bara, det är ful och så kommer hon. Ja, faktiskt. Hon kom och spånade här. Lisa Taylor, Lisa Taylor, Lisa Taylor, var är du? Jag och Nino ligger på 25 och Lisa och Leo ligger på 0. Det är crazy. Lisa Taylor, Lisa Taylor, Lisa Taylor, show yourself. Var är du? This is what happens when we won't sleep, when we don't sleep. Hon tyckte inte om att bli kallad ful. Nej, jag märker det. Lisa Taylor, you're very ugly. Wow. Hon dök upp precis genom bakom brorsan där. Ja, du fick jag fick in på henne. Hopp! Oh, oj, fuck. Oh. Yeah. Oh, oh shit, oh shit. Oh shit, oh shit. Det är oss som skrattar åt. Oh crap! Åh, akta dig brorsan. Åh, den fastnat lite där. Jävlar! Tack för showen, grabbar. Varsågod. Jag hoppas att hon skämt upp på det. Nej, jag blev för distraherad. Jag glömde bort det. Alltså vi hade sån tur där inne i klassen. Ja, verkligen. Hon kom precis jämte oss. Kolla bilderna jag tog så ser ni hur nära hon var. Åh, gud. Ja, jag är färdig. Jag med. Du också, älskling? Ja, jag är klar. Det var hon den troslösa igen också ju. Ja.